I kvällens sändning. Bolag misstänks för falska PCR-test. Tusentals personer kan ha drabbats. Trott att de är negativa, kanske träffar släktingar eller andra personer som är i riskgrupp och bär på smittan trots att de tror att de är negativa. Motstridiga uppgifter om krigshotet mot Ukraina. Vi får en direktrapport från huvudstaden Kiev. Och långa miljöprövningsprocesser riskerar att försena återuppbyggnaden av försvaret. Det tar tid att få miljötillstånd. Den normala längden är någonstans mellan 7 till 10 år. Det är den förväntansbilden man ska ha. Välkomna till Rapport. Nu stärks misstankarna mot bolaget Doktorgruppen som utreds för falska PCR-tester. Runt 2000 personer har hört av sig till polisen och berättat att de troligen hade covid-19 trots att de fick ett negativt provsvar av bolaget. I ett unikt mejlutskick hörde polisen nyligen av sig till 35 000 personer som tagit ett PCR-test hos bolaget Doktorgruppen som utreds för brott i en härva där misstanken är att bolaget lämnat falska negativa provsvar. Nu har drygt 2000 personer svarat polisen och säger att de blev sjuka i covid-19 strax efter att de testat sig hos Doktorgruppen. Ett stort antal som har upplevt symptom i nära anslutning och även ett stort antal som till och med testat positivt i nära anslutning till att de här negativa provsvaren de hade fått från Doktorgruppen har kommit. Polisen går nu vidare och ska förhöra ett antal av dem som svarat. Utöver misstankar om grovt bedrägeri finns också misstankar att personer inom testverksamheten kan ha gjort sig skyldiga till grovt spridande av smitta. De här personerna som då har trott att de är negativa kanske träffar släktingar eller andra personer som är i riskgrupp och bär på smittan trots att de tror att de är negativa. Här i Kista i Stockholm ligger det labb där PCR-testerna skulle analyseras enligt bolaget bakom Doktorgruppen vars verksamhet nu förbjudits av IVO. I brottsutredningen är över 20 personer misstänkta och en stor summa pengar, 10 miljoner kronor, har tagits i beslag. Beslut om åtal kommer dröja. De misstänkta nekar till brott. Ägnar sig polisen åt rasprofilering då man väljer ut vilka som ska extra kontrolleras vid Öresundsbron? Ja, den frågan ställer sig Thomas som blivit visiterad flera 100 gånger under de senaste 1,5 åren. Du tar bara ett random check. Har du körkort med dig? Ja. Kan du stänga av bilen och komma ut? Ska jag bara känna igen fickorna. När man står så här på bilen så är man jätte alene. Lägger de där så länge? Kan du ta ner rutan här bak? Om det var bara 1, 2, 3 gånger på ett år så var det ju ingen problem. Men det här är liksom varje dag. Är det din bil? Ja. Är det din bil? Thomas James Thomsen driver företag i Danmark men bor sedan 16 år i Malmö. Alla som passerar Öresundsbron måste visa legitimation, men Thomas säger att han valts ut för utökad kontroll 150 gånger de senaste 18 månaderna. Han har börjat filma kontrollerna och lägger ut materialet på sociala medier. Vad har du i bilen? Ingenting. Bor du här i Malmö eller? Ja. Okej, var någonstans? Töning Torsum. Så kroppsvisiterade mig, tittar i mina väskor. Det tar typ mellan 25 och 45 minuter. Det gör mig jätteledsen. Jag tycker det är fel och jag tycker det är synd för Sverige också. Det är Tullverket och polisen som kontrollerar Thomas. Och han är övertygad om att han blir stoppad på grund av sitt utseende. Det är på grund av att jag är svart. Det är fel om du skulle spela in. Du tar bara ett random check. Jag förstår frustrationen. Det här är något som är jätteviktigt för oss att arbeta med. Vi arbetar med det kontinuerligt. Är det på grund av min hudfärg? Random check. Random betyder varje dag om du är svart. Jag tycker det är synd för Sverige också. Thomas är övertygad om att det är för att han är svart som han blir utplockad till alla dessa utökade kontroller.
Det pratar vi också mycket om, att det är inte och ska inte vara den enskilda anledningen till att man blir utplockad. Jag tycker verkligen om polisen. Problemet är att de kanske inte tycker om mig. Just nu pågår en kampanj mot Sverige där svensk socialtjänst anklagas för att kidnappa barn till muslimska föräldrar. I veckan har regeringen hållit möte med flera ambassadörer för att informera om hur socialtjänsten arbetar. Den kampanj som pågår mot Sverige är ju väldigt allvarlig. Det är en påverkanskampanj med en rad informationer som inte är korrekta. I Göteborg hölls idag en demonstration mot socialtjänsten. Det är en av flera demonstrationer som är riktat missnöje mot tillämpningen av LVU. För det mesta var det en lugn om en högljudd demonstration med mycket känslor. Det finns luckor, brister i socialtjänstens uträttning från början kan man säga. De får inte informationen som de behöver. Så barn och familjer de hamnar i en jättefrustrerad situation istället. Samtidigt pågår en internationell kampanj mot Sverige. På plats var bland annat den regeringsvänliga statliga turkiska tv-kanalen TRT. De är ett av de utländska medier som rapporterar om att svenska myndigheter kidnappar barn till muslimska föräldrar. I veckan hölls ett möte på regeringskansliet mellan regeringen och ambassadörer från länder där desinformation spridits. Det viktiga är ju att de ambassadörerna kan rapportera hem vad det är som gäller i Sverige. Vi kidnappar inga barn i Sverige. Däremot så har vi väldigt hårda regler när det gäller att man inte till exempel får aga barn och så vidare. Och den informationen är viktig att alla ambassadörerna i de här länderna får veta. Så till det spända läget mellan Ryssland och Ukraina. Gårdagens samtal mellan presidenterna Joe Biden och Vladimir Putin gav inga skäl till optimism. Detta enligt Pentagons talesperson. Och de diplomatiska samtalen fortsätter. Idag talade Ukrainas president Volodymyr Zelensky med Europeiska rådets president Charles Michel. Och Zelensky ska också tala med USAs president Biden de kommande timmarna. Och ytterligare länder har idag uppmanat sina medborgare att lämna Ukraina. Bert Sundström finns i Ukrainas huvudstad Kiev. Ja, Bert, det har kommit uppgifter från många olika håll om vad det är som pågår. Vem ska man tro på? Ja, tyvärr så är det nog så att man inte riktigt kan tro på någon. Alla som uttalar sig är ju på något sätt partsinlagor. Men jag skulle nog säga ändå att om man ska tro på någon av de här osäkra källorna så är det de som kommer från väst. Ryssland visar att det finns ingen trovärdighet i vad de påstår. Men det är väldigt svårt och jag skulle säga att det här redan är ett sorts krig som är igång då på muntlig propagandanivå och att läget nu är så pass allvarligt att det ser riktigt illa ut. Du har ju rest fram och tillbaka mellan Ryssland och Ukraina flera gånger i år faktiskt. Märks det någon skillnad nu mot tidigare? Nej, inte i större utsträckning skulle jag kunna säga, men jag kom in hit till Kievs centrum för bara ett par timmar sedan och då såg jag inte så mycket. Men jag var här också så sent som för en vecka sedan och det känns som att folk är verkligen bekymrade och beredda på att det här kan sluta med ett krig. Men att man säger också ändå att vi är villiga att försvara vårt land, vi är rustade och vi kommer att stå emot Ryssland om Ryssland attackerar. Det finns ingen panik eller så här ute på gatorna. Det är lugnt och ganska städat. Men alla vet att nu är det fara och färde. Tack Bert, med oss från Kiev alltså. Och det säkerhetspolitiska läget i vårt närområde har satt det svenska försvaret i rampljuset. Efter år av nedrustningar ska försvaret byggas upp igen. Men återuppbyggnaden riskerar nu att försenas på grund av långa processer för att få miljötillstånd. För 4 år sedan återinvigdes P18s regemente vid Tofta skjutfält söder om Visby. Region Gotland har välkomnat återetableringen, men den har inte varit friktionsfri.
Nu när den kom då så blev det ju en ganska stor återetablering och det har kommit i konflikt med en del av regionens intressen. Och det här påverkansområdet som har kommit till runt Tofta skjutfält blev mycket, mycket större än vad regionen hade hoppats på. Tofta skjutfält har ett tillfälligt miljötillstånd. Ett tillstånd som avgör var, när och hur mycket Försvarsmakten får öva och skjuta. Men flera önskemål från Försvarsmakten, till exempel att öva under sommaren, ligger och väntar på beslut hos regeringen sedan 2019 efter att Region Gotland och boende överklagat. Och i en rapport från Totalförsvarets forskningsinstitut lyfts just utdragna tillståndsprocesser och lokala intressen fram som ett potentiellt problem i Försvarsmaktens återuppbyggnad. Det tar tid att få miljötillstånd. Den normala längden är någonstans mellan 7 till 10 år. Det är den förväntansbilden man ska ha hur lång tid det tar att få ett nytt miljötillstånd. Försvarsmakten kan inte ställa upp på en intervju, men i ett mejl sammanfattar man situationen så här. Långdragna tillståndsprocesser försämrar Försvarsmaktens möjligheter att kunna anpassa produktionsförutsättningar på krigsförbanden. Till exempel när antalet värnpliktiga ska öka förhållandevis snabbt. Enligt Försvarsmakten överklagas de flesta av deras miljötillstånd. Och just nu har 6 tillstånd inklusive Tofta skjutfält gått hela vägen från länsstyrelse via domstol till regeringen. Där det äldsta har väntat på beslut i 9 år. Försvarsmakten har i en hemställan till regeringen efterfrågat att få förtur hos länsstyrelsen och få hoppa över domstolen i den juridiska processen. Efter Gotland ska nu även regementen i bland annat Kristinehamn, Sollefteå, Falun och Östersund återetableras, platser där det finns aktiva miljötillstånd. Och det gör ju att det blir lättare att dra igång verksamheten direkt från början. Det som Försvarsmakten nu behöver analysera är, täcker de här tillstånden de verksamheten vi vill bedriva? Är det så att man vill ha en förändrad verksamhet kontra vad det var förut, då behöver man ha ett nytt miljötillstånd. Och då riskerar man ju att om det tar ut på tiden, att det tar lång tid, att man inte kan genomföra all den planerade verksamheten. Det har sagts att fusionskraft skulle kunna lösa alla våra energiproblem, alltså med hjälp av samma process som sker i solen. Än så länge är det långt kvar innan vi kan använda den här kraftkällan. Men nu har det i alla fall slagits ett rekord under försöken med att åstadkomma fusionskraft. Här pågår rekordförsök i fusion. Plasma i magnetfält och 150 miljoner graders hetta glöder allt intensivare. Själva pulsen pågick i 5 sekunder och gav rekordenergi. Det skedde på den stora europeiska anläggningen JET utanför Oxford, England. I Stockholm på Kungliga Tekniska högskolan finns den största nordiska motsvarigheten. These are the coils that create the magnetic field to confine the plasma. So how hot is it in here? In here we can reach around 2-3 million degrees, but it is much colder than the plasma in JET. Frasinetti var med när rekordet slogs. The pulse length can be only 5 seconds because the coils get too much heated. So actually the challenge was not to sustain it for 5 seconds. It was actually to reach the 10 megawatt and more. Fusion är något som pågår hela tiden inuti stjärnor. Under det vanvettiga trycket och hettan tvingas atomkärnor ihop och följden blir energi. Här på jorden kan vi åstadkomma mycket högre temperatur inne i ett magnetfält. Trycket inne i solen är svårare att härma. We have a higher temperature and lower density than in the sun. But the pressure is the product of the two. För att få fusion att gå krävs tillräcklig hetta, tillräcklig täthet i plasmat och att energin stannar kvar tillräckligt länge. Experimenten har klarat alla 3, men inte alla 3 samtidigt, och det är vad som krävs. I årtionden har sagts att fusionskraftverk skulle lösa alla våra energiproblem. En ny, mycket kraftigare internationell experimentanläggning byggs i södra Frankrike, färdig om några år. Och först om nästan 20 år kommer nästa steg. Then in 2040 there will be the first prototype of fusion power plant. The goal of that prototype is to produce 500 megawatt of electricity from fusion power. What is taking so much time? It's difficult, but it also takes time to understand what we obtain and how to model it.
Kanadensisk polis kör nu bort de chaufförer som med sina lastbilar blockerat flera hårt trafikerade broar mellan Kanada och USA. Förarna protesterar mot covid-restriktioner, men polisen säger också att protesterna får stöd från helt andra grupper än arga lastbilschaufförer. Polisen har nu rensat den så kallade Ambassadors Bridge mellan delstaterna Ontario i Kanada och Michigan i USA. Och efter en veckas blockad som också drabbat andra broar mellan de båda länderna och orsakat mångmiljardförluster för bilindustrin i regionen ställer sig nu allt fler frågan: vilka är egentligen de som demonstrerar mot coronarestriktioner och vaccinationstvång för lastbilschaufförer? Förbannade chaufförer och medborgare trötta på coronarestriktioner? Eller finns också helt andra grupper? Polischefen i huvudstaden Ottawa, vars centrala delar också drabbats av demonstrationerna, säger så här. The demonstrators in the red zone area remain highly organized, well funded, extremely committed to resisting all attempts to end the demonstration safely. Enligt tidningen New York Times finns tidigare poliser och underrättelseofficerare bland de som organiserar demonstrationerna. En sån person är den tidigare federala polisen Tom Quiggin här till höger. Demonstrationerna i huvudstaden Ottawa har lamslagit stan och många svarta och judiska invånare har utsatts för hån och hat. The hatred, the violence, the illegal acts at Ottawa residences and businesses have endured over the last week is unacceptable in any circumstance. Kampanjen i Kanada har fått starkt stöd från USA och nu verkar också oroligheterna sprida sig dit. Och nu har vi med oss Stefan Åsberg från USA, dit protesterna nu alltså verkar sprida sig från Kanada. Ja, vad händer, Stefan? Ja, vi har sett en första stöddemonstration i Buffalo i delstaten New York, precis för den amerikansk-kanadensiska gränsen. Ganska liten i omfattning, men man är rädd för att de här initiativen ska sprida sig till andra delar av landet. Och vi vet att amerikanska grupper har försett och stöttat de kanadensiska lastbilschaufförerna med pengar, stora resurser. Och slagorden i Buffalo, de var ungefär de samma som vi hört i Kanada. Man är emot restriktioner, vaccinationskrav, och här riktade man hård kritik mot USAs ledare Joe Biden också. Men du befinner dig i Los Angeles i Kalifornien. Hur ser det ut där? Ja, men jag befinner mig utanför SoFi Stadium där om 5 timmar börjar Super Bowl mellan Los Angeles och Cincinnati. Och det här är ett evenemang då som pekas ut som en riskmatch där Homeland Security har sagt att hit kan konvojer vara på väg för att störa det här evenemanget. 80 000 människor är på väg för att se matchen live och 100 miljoner ungefär ser den här matchen på tv. Men lokala polismyndigheten säger nu på morgonen att man inte har sett några som helst tecken på att konvojer eller bilar i någon större omfattning skulle vara på väg hit. Men däremot så är säkerheten skärpt här kring arenan och också på de vägavsnitt som leder in mot den här arenan. Tack Stefan, med oss från Los Angeles alltså. Här i Sverige så fortsätter antalet yrkesfiskare att minska. Sedan 2015 har 25% försvunnit. Det visar siffror från Havs- och vattenmyndigheten. I Blekinge har antalet minskat med hela 33% och anledningarna är flera. I kombination med dålig lönsamhet och en stigande ålder så är det många som slutar. Och att då nyrekrytering av yngre fiskare är också väldigt begränsad eftersom man då inte ser någon möjlighet till att få en lönsam verksamhet. Finns det någon särskild anledning till att just Blekinge minskar mer än snittet? Nej, jag tror att alla län som haft en del fiske i Östersjön tidigare, där har minskningen varit ganska stor eftersom då möjligheten att fiska torsk som har varit den viktigaste arten i princip nästan är borta. Nu vill vindkraftsbolaget Offshore Sweden undersöka möjligheterna att bygga en vindkraftspark till havs utanför Haparanda och Kalix. Om planerna går i lås skulle det bli den första havsbaserade vindkraftsparken i norra Sverige med 135 vindsnurror. Enligt projektägaren skulle anläggningen kunna täcka 6% av landets elproduktion.
I ett första steg så kommer vi titta på djupet. Hur ser djupet ut här? Det finns vissa mätningar men de är inte riktigt tillförlitliga. Många är äldre. Vi kommer titta på hur ser bergarterna ut? Vad finns det för geologi? Är det sand? Är det större stenar? Vi kommer titta på fisk. Vad är det för typ av arter? I Botkyrka stänger kommunen ner alla ABFs fritidsklubbar och fritidsgårdar med omedelbar verkan. ABFs fritidsverksamhet har funnits i kommunen i över 30 år och beslutet omfattar 7 verksamheter. Anklagelser om bland annat felaktiga anställningar och att man inte rapporterat om incidenter ligger bakom stängningen. Om vi ser att det finns brister i hur de agerar som arbetsgivare, då kan ju inte vi chansa, utan då måste vi stoppa den verksamheten här och nu. Fågelskrämmor känner säkert alla till, men det finns också ungdomsskrämmor. I ett parkeringshus i Skellefteå har man hängt upp en sån för att bli av med ungdomar som hänger där. Det handlar om ett larm som bara kan höras av yngre personer. Högtalaren här avger ju en ton, en högfrekvent ton som bara ungdomar har. Är ni beredda att testa? Jo, det är det. Ja, kom och ställ här. Man får känslan av att det dunkar i skallen ungefär. I den här trappuppgången har det kommit klagomål på att det samlas stora grupper av ungdomar på kvällar och nätter. Och nu har ägaren Skellefteå industrihus installerat ett larm. Ett larm som ska skrämma bort, men bara funka på unga. Det är lite irriterande. Jag skulle kunna stå ut med det ett par minuter, men om det är som fortsätt, då hade jag nog gått ut. Tortyr, att man inte ska åsamka någon skada. Har ni diskuterat det när ni? Ja, det vi har gjort är ju att vi har tidsbegränsat den här högtalaren. Så den går egentligen bara under en viss tid på dygnet. Det är då den är igång. Så att under dagtid då har vi inga problem med ungdomsgrupper som uppehåller sig eller någon annan vandalisering. Så att det här är mer på kvällstid. Jag hade enkelt bara zonat ut det. Så det funkar inte på dig? Förmodligen inte. Det är lite tidigt än att utvärdera det fullt ut. Så att det här får fortsätta ett tag till, så får vi se hur det artar sig. Och så kan vi berätta att det blev en ny svensk OS-medalj idag i skidskytte. Elvira Öberg försvarade sin andra plats från sprinttävlingen igår när hon idag åkte in som 2:a i jaktstarten. Öberg tog silvret trots 3 bom på skjutvallen. Guldet och bronset gick till Norge. Nu vädret, och det är visst lågtrycken som dominerar i veckan, Nils. Ja, det stämmer, Fredrik. Det blir nästan 1 lågtryck per dag, så det blir en hel del snö, regn och blåst. Vi kan börja med att blicka ut i Europa, och då ser vi också måndagens lågtryck över oss, och det är även tisdagens lågtryck. Och mellan Island och Grönland så ser vi onsdagens lågtryck, och blickar man än längre västerut utanför Nordamerikas ostkust så kan man finna torsdagens lågtryck. Sen kommer det kanske lugna ner sig lite grann. Runt om i Europa blir det mest högtrycksbetonat väder. Vi har förvisso ett litet lågtryck som rör sig på sydliga banor in mot Alperna och kan ge lite större snömängder under måndagen, kanske också tisdagen. Här i morgon bitti så ska man kanske vara lite extra försiktig i trafiken i framförallt då Svealand, södra Norrland. För vi finner ett regnområde och det kommer troligtvis bli regn på kalla vägar och trottoarer. Så det finns risk för ishalka, lokal sådan, och kanske lite mer allmän ishalka i Hälsingland. Samtidigt så kommer den här regnet att övergå allt mer i snö fram på måndagen. Vilket gör då att det kan komma lite större mängder också, kanske 1-2 decimeter, som har i alla fall en gul varning i Värmland och i Dalarna, norra Värmland framförallt. Och fram på dagen så ser vi att det blir riktigt vackert vinterväder i de nordligaste delarna. Svag högtrycksrygg som växer in, så blir vindsvagt. Annars då ganska kraftigt regn söder om den här varmfronten, och även i samband med kallfronten så kan det komma en 20-30 mm lokalt, kanske mer också. Blåsigt här i västvinden, tidvis hård. Sen till kvällen händer inte särskilt mycket, och det här lågtrycket kommer ju då att dröja kvar även under tisdagen, och riktigt blåsigt i söder, dessutom skura.
Tack för det, Nils. Rapport ser du igen 23:10. Nu blir det lokala nyheter. Trevlig kväll.